En Ovidenskola. Ett slagsmål för överlevnad. För vilket pris? Hallå kära tittare och välkommen till Forest. Det är nu precis som vad GP får vårt underbara spel. Och nu kommer jag använda ännu mer om det här spelet och ni kommer att älska. Och nu börjar. Du, spelare, tar kontroller med 12 olika karaktärer, varav kampanjen är allt som allt 30 timmar lång. Just det, 30 timmar lång. Alla karaktärer skapades av Carl Fransson, Ludvig Karlsson och Petter Boman. Sonic Osvärd, Josef Finne, Början, Franklin, Mange, Göran, Drake, Bob, Jessica, Gates, Esmeralda och Hector. Hjälp dessa hjältar att besegra den onde dragspaus. Thanos Björnmark. Och om du inte spelar vårt underbara spel så måste jag tortera dig med något ännu läskigare spel. Detta spel är så hemskt att jag inte skulle vilja att min värsta fiende spelade. Och detta spel kallas för Fortnite.